Jannika! Du, din pappa ringde. Han ville att du skulle ringa upp. Jag är 18 år nu. Men titta! Kanske vi kan få höra någonting nu? Ja, visst! Sandra, vad länge sedan. Du har vuxit, Sandra. Hej. Snälla Sandra, vilken jävla sätt du ner. Till min älskade syster på hennes... Va? Nej då, det är lugnt. Det är lugnt, det är så här, eftersom... Jag tänkte så här, eftersom att du fyller år idag... Tänkte jag så att jag skulle fixa... Sandra! Nej, lugn. Jag skulle fixa så här. Ska du gå in på rummet och lägga dig? Mm. Sen så tänkte jag att jag skulle fixa... Fan, är hon inte så jävla bra. Så det... Tjena. Eftersom jag fyller år så vill jag... Ja, det var det! Sandra! Ja. Ska du gå och lägga dig på sängen i rummet? Tjena. Jag ska inte vila. Vi ska fira nu för fan. Vi ska fira för att du fyller år! Wow! Nu ska vi fira för att här är hela familjen är samlad. Var är pappa? Pappa han? Nej! Han har alltid varit välkommen hit. Ja, just det. Fan, jag glömde. Han brukar inte få komma. Han fick väl inte komma förstås. Är det så? Sandra, jag har något att berätta för dig. Jag ska flytta hit. Mamma har lovat att jag kan bo här. Då kan vi träffas så mycket som helst. Jag är inte klok. Ska du bo hos den här jävla kärringen? Man kan ju fan inte bo här. Jannika ska bo här, Sandra. Ska hon bo här? Men vad trevligt. Fy fan vad trevligt. Ska du bo med den här kärringjäveln? Är du helt lost? Va? Vi trodde att du skulle bli glad att Jannika ska bo här. Du... Fuck you! Fuck you! Du ska fan inte komma och gidra med mig. Fattar du det? Fattar du det, min jävla fitta? Jag ska inte bo här för då... Jävlar! Du, ska du förstöra livet för henne också? Ska du det? Ska du det? Nu ringer jag polisen. Nu ska hon ringa polisen. Fan. Ring polisen! Nu ska hon ringa polisen. Hon brukar ringa polisen, men det är lugnt. Grattis. Ring polisen.
jävla svikarfitta. Jannica, jag älskar dig. Jag älskar dig. Love you. Fitta. Tjena. Aj, stopp! Fan, min fot! Nej, det är bra. Gå in nu, jag väntar här. Mm. Nej. Då drar vi härifrån då, för fan. Vad ska vi sitta här för? Gå in nu. Det är så att jag är orolig för Jannica, fattar du? Ja. Jag tyckte jag såg gubben i fönstret. Gå in nu. Okay. Men gå in, snacka med honom. Va? Vadå nej? Jag behöver den där fixen nu då, för. Va? Jag behöver den där fixen nu, så jag tycker att vi ska köra härifrån. Kör fort som fan. Rotta fram med grejerna nu! Sluta tjafsa nu, Lasse! Tre lax först, okej? Okay? Inget att snacka om. Hörru, jiddra inte nu, alltså. Fram med grejerna nu! Vadå jiddra? Tre lax, sa jag. Kom igen, dra och stick. Sluta tjafsa nu, fram med pengarna. Vi sa tre lax. Hörru, fram med grejerna nu! Va? Tre lax. Tjena då. Det finns en liten hora här. Håll käften då, för jag behöver en fix nu. En riktig liten hora. Håll käften, jag behöver mitt hårs nu. En liten mangasgolarotta. Ett Porsche med svans och råttask som kommer att önska att han aldrig blev utskiten. Råttet för helvete, du försvann ju bara. Vad är grejerna? Du försvann, jag bäcknar grejerna precis du, som du sa. Du, vi har affärer ihop. Jag bäcknar iväg dem som du sa. Ja, visst. Bäckna iväg dem som jag sa. Jag fixade grejerna precis som du sa. Sen kom de skallade och tog lovarna. De tog lovarna, jag sa. Man kan inte bryta avtal som man ingått. Skulle Gyllenhammar göra det med ASEA? Nej, nej. Vadå bryta? Det är de här småfitterna som har fuckat upp allting. Jag lovar dig. Vad fan snackar du om, va? Vad tjänstar du om? Man tar det jävligt lugnt, hajar du? Men hörru, vad fan snackar du om, hörru? Vad jävligt lugnt, hajar du? Käften. Ha? Vad sa ni nu då? Kanske. Kom inte här och hassla med mig, det ska jag tala om. Skjuta. Ah! Skjuta. Alltså, ni tror inte att jag vågar skjuta? Jag skjuter. Skjuta. Jag trycker. Okej, okay, skjut nu då, din lilla jävla nolla. Jag ska hjälpa dig. Okej. Okay. Tryck då för fan, tryck då. Ska jag hjälpa dig? Hej, Sandra. Har du vass på dig? Jag håller en arm. Ni har nålar. I fickan. Lugna, plockar vi sen. Så. Lugna, fick. Jag är så jävla trött på att du bara drar hela tiden.